länge sedan ändå. Hon var ute för 24 djur. Jag upp här. Jag vet inte riktigt vart vi ska åka. Jag har inte planerat någonting. Jag vill typ testa mina GoPro-inställningar. Det är typ en sak jag vill göra. För jag har... Jag köpte ett ND-filter. Typ solglasögon för kameran. Och jag ska prova lite inställningar idag. Kolla om det ser något bättre ut. Här uppe i skogen har det inte smält bort så mycket. Jag åker in här och åker lite snö. Undrar om man vill ha fyrhjulsdriften i ändå kanske. Men det är typ 10 grader varmt ute så... Så det börjar bli liksom nice väder och så. Så det är snart dags att åka cross, tror jag. Oh, där var det halt på ena hjulen. Eller ena halvan. In här till höger och hoppas på allt att det inte är för mycket snö så att vi fastnar där inne, för då blir det ganska jobbigt. Chill lågen. Här har det fallit ett träd, ja. Och där har det också fallit träd. Jag är inte det minsta när jag är ute. Hörra. Det är säkert någon här uppe idag. Det är ändå söndag. Lite för mycket snö kvar för krossen, känner jag. Oh, vad gör jag? Det kändes som att man var på krossen, så jag tänkte ta av benet och hålla balansen med. Nice. Det fungerar inte så.
eller med fyrhjuling. Ja. Här uppe är vi. Vi går upp i tornet en sväng. Ja. Då var vi här. Jag slår i den här med huvudet. Fint. Ganska stora hål ändå. För er som inte förstod hur jag menar med kameran så är det så här. Det här är alltså linsen jag har på som ser ut som en solglasögon ser ut som. Och det gör att det blir lite mörkare. Och då lär den ändra lite inställningar. Då får jag liksom mer motion blur, eller vad man ska säga i videon. Rörelse oskärpa. Men ja. Så är det. Det var typ det man kan se här uppifrån. Det är ganska långt ner dit. Vi kan väl ta och gå ner. Vi lägger ur fyrstiften. Så. Nu kan vi åka runt. Åka ner där borta istället. Nu ser jag, det är säkert mycket snö här dock. Här vill jag helst inte börja glida ner ditåt. Skönt att åka lite igen och så. Kan prova att åka lite crossbanan en sväng. Och så. Kolla hur det ser ut. Jäklar, vad halt det här. Lås i hjulen. Video vi nog kan göra, eller jag kan göra.
nog köpa en moped, en elmoped. Så kan vi göra en review på den typ. Det är väl typ, det kan jag göra, för vägarna, asfaltvägarna här omkring är typ bara snart. Så en sån video kan jag göra sen. Kul med el ändå. Det är mycket snö där nere, jag har fastnat en gång där förut. Jag vet inte om vi ska våga oss ner. Det borde ju gå bra. Jag provar att åka ner till sjön. Jag tänker inte åka ut på den, för det har varit plusgrader i flera veckor. Eller ja, inte flera. Två kanske. Här var det isbana. Det går inte att göra någonting. Ingenting går att göra. Man bara låser upp hjulen här till den. Får inte svänga för mycket. Så vi försöker lägga i bakhjulsskiften bara och sladda runt lite. Om vi kommer iväg. Fyrhjulsskiften är fortfarande i. Nej, nu. Jag gör någonting i det så håll. Jag har ingen grepp alls. Oj, oj. Sjukt halt där. Lägga i fyrhjulsskiften. Sen när man kom in i snön så bara går det direkt. Åh, skönt det var när det var platt här. Här är det ju gropar och grejer vanligtvis. Där har jag ett hopp. Nej, vänta. Är vi där? Och det är helt packat med snö. Här kommer det ta tid innan de smälter bort dem. Jag ska försöka hitta mitt hopp som man hoppar upp ur gropen med. Det står ju där. Så nu är jag alltså bara på snö. Typ en halv meter snö. Åker ni hit? Antagligen är isen bra nog, men jag vet inte. Jag tänker inte köra på antagligen. Här står det en fyrhjul. Det skulle stå en sten här. Det hade varit riktigt nice att bara platta till allt det här. På massa jord. För då kan man göra banor hur man vill här. Här. Nej,
vi tar den här vägen. Tänkte vi ska åka till sista banan där brukar vara och kolla hur det ser ut där. Jaha. Lite bättre ut som att det snart är upptinat. Om det bara fortsätter vara varmt i typ en månad så. Här ser det ut att vara spårigt. Där, men jag har gått där för inte så länge sedan. Och det är inte läge att åka fyrhjuling där. Nu har vi i alla fall åkt lite grann. Och jag undrar ifall att det är det för den här videon typ. Och så får det väl vara bra här typ. Så hörs vi. Hejdå!